Sofie, välkommen till Paris. Idag så ska vi gå och kolla på Mona Lisa. Som Mona Lisa har sitt liv. In a room full of art, I'd still stare at you. Förlåt, spottade jag. Hörrni, det här är helt sjukt, men jag har träffat Lorenz i Paris. Hej! Väg in till klubben, min favorit, låt DJ höja upp den. Kan du sjunga? Vad fan, din tröja luddar sönder, Molly. Jag tror det. Ja, men vi är ju intresserade, men vad fan är Emma då? Har hon gått och... Hon är borta. Mm. Long time no see. Cheers, mate. Okej, jag undrar om det är någon som vet... Ha sex med mig! Det är roligast, jag vet. Det är matiskt. Molly flyttar på den. Så vackert. This is my, I just bought a new house. I'm super, super excited. Always remember to be yourself, who you truly are. You wanna marry me? Fan vad märkligt. Borstar håret. Ja. Och det var det. Din ånger. Sorry. Din ledsen. Du är ledsen. Du är ledsen. Sorry. Sad. Sad. Ånger. Din ledsamhet. Din... Bolt. Är det en ny mening eller? Dab. Fortsätter det? Men jag orkar inte, jag gör. Molly, det är inte kul! Fuck you. Kan jag få gå förbi? Alltid lika härligt att sitta i en Uber när han som kör absolut har druckit alkohol. Absolut. Jag tycker det känns tryggt. Det känns som att nu kan vi kan sitta tillbaka. Vi kan leva. Det är en fin avslutning. Ja. Här sprang vi. Ja, det gjorde vi faktiskt.
ändå härligt att leva. Nu fick jag lite sånt där. Shit. Du hatar den. Det är jättekonstigt. Jag är bara rädd att du är död. Vad bra, hon rörde på sig. She's dead. Fantastiskt. Det bästa med att jag fortfarande är full, pappa märker ingenting. Han bara, var du ute igår, Molly? Du ska inte vara nära min jävla näsa, Molly, för du stinker. På riktigt. Molly, jag har lite triapor hemma. Vill du ha lite vin? Tack Moa för erbjudandet. Jag skulle gärna vilja ha en drink eller två. Oh my god, jag mår så dåligt. Kan vi åka hem nu? Åh, jävlar vad det klämde åt. Jag vill inte gå Jag vill ha en massagestol. Men hallå. Nej men du kan. Så fucking stel. Jag bryr mig inte om vad du säger, din lilla noob. Vi är precis väldigt chockerade. Du filmar inte mig när jag sitter såhär. Sträck ut benet lite mer då. Shout out Oscar Sia, tack för att du ger mig dina kläder. Tack för att du är den du är. Puss gubben. Hur mycket är det? Du måste. Jag filmar. Hur går det, Molly? Post leg day. I'm a horse. Låt som ändå. Varför sa jag så? Strolling on Stureplan like.